undan Adam Eriksson. Ytterligare ett inspel och då blir det en ganska bra möjlighet. Den blir riktigt bra till och med. När mittbacken Daniel Johansson är uppe. Haglund med nästa försök upp mot Kalili. Här kommer Orlov. Det där gillar han. Här är han snabb. Här kommer Jakob Orlov. Och Otto Marter kommer ut. Eriksson, ett nytt bra inlägg. Då är det farligt. Och Hammarby måste ha koll på Adam Eriksson. Han har varit ett hot ständigt. Första 25 dryga. Men här kommer Kalle Wede och Gustav Nilsson. Jätteräddning Kristinsson en gång, två gånger. Men hur gick det? För den andra, där räddar han med näsan. När Araba trycker till. Här kommer Kalle Wede! Och i den närmaste så är det ju en perfekt träff. Med den lilla skillnaden att bollen är några centimeter för långt åt höger. Kalili. Det finns jätteyta för Kennedy som ville ha den tidigt. Kennedy gör vad då? Jo, han lägger den till Orlov! Men vad gör Orlov? Men vad i hela världen gör Orlov? Han har öppet mål och ska bara raka in. 1-0 för Hammarby. Sitt första mål i Hammarby-tröjan. Jag såg en dam här som var i 80-årsåldern med rollator. Hon hade gjort mål på den. Hon hade definitivt gjort mål på den för passningen är perfekt. Titta! Istället för en drömdebut så kommer Orlov inte somna förrän nästa vecka. Kristoffer Karlsson. Inlägget. Gustav Nilsson! Och titta den räddningen! Titta den räddningen! Så troligtvis är värd en poäng. Kristinsson. Den är ju fullständigt lysande. Torstenbö. Han kommer rätt. Han gör mål! Har ni sett Hammarby kan göra mål? Och man gör det i 88:e efter att Kristinsson har gjort årets räddning i Hammarby-målet. Ja, det var att vända det. Och Kristinsson kan meddela. Han står och jublar nere med supportrarna. För han vet att den där räddningen, det var skillnaden på förlust och det som nu ser ut att bli seger. Var kom den möjligheten ifrån? Torstenbö med en felträff. Det är klart att det är det som gäller. Kennedy har inte syns till. Men när han syns till så friställer han Torstenbö. Och Martler kommer ju ut alldeles på mellis. Matchen är över. Hammarby har tagit säsongens första borta seger. Vissa skulle säkert säga att det är säsongens viktigaste seger. Det var inte vackert, men det var 3 poäng.